Okej. Okay. Ska vi välja en labrador? Ja. Ja. Ja, men då tycker jag då tar vi den. Vänta lite nu här ska ni få se. Det finns en annan liten vofsing som vi vet till här. Tyst. Ja, men alltså vi är ju små barn. Ja, men lilla killen är ju bara lite lekfull. Ja, jo, men alltså vi vill ju ha en sån här. Varför då? Får vi inte välja en labrador? Nej, tyvärr inte. För att? För att? Alltså, jag måste dra en gräns någonstans. Jag menar, alla kan ju inte få välja som de vill. Hur skulle det se? Du menar att vi ska välja en hund som heter Killer? Ja. Du är helt galen. Alltså, vi går nu. Ha en fin dag i alla fall. Visst är det absurt att inte få välja själv, men i vård och omsorg är din valfrihet hotad. På vigörskillnad.se får du veta mer.